Ja, 4000 följare. Jag är helt stum och glad och stolt. Och liksom det enkla jag håller på med min lilla verkstad. Och min YouTube-kanal den startade ju genom att jag var rätt så flitig på att posta på Facebook. Massa foton och sånt. Så var det folk som tyckte att du kunde starta en YouTube-kanal där du har dina småfilmer och sånt. För jag gjorde alltid många korta filmer som inte var med om. Ja, en minut långa och sånt när jag höll på. Va? Och så startade det och sen hände det inte mycket och sen exploderade. Så fick jag 2000 följare på ett halvår. Och ja, nu är vi 4000 följare. Så att tack alla. Tack alla. Det är jätteskoj. Och jag jagar inte prenumeranter. Ni behöver inte trycka om ni inte vill och säga varför att... Ni ska tycka det är skoj att säga det jag gör. Så här kommer en verkstadsfilm där jag visar mina vad jag har i min verkstad och lite sådär kuriosa om man säger så. Och sen så kommer där, efter det så kommer där mina bilar, var vi är idag och målsättningen med bilarna om man säger så. Ja, då kan vi börja här i den kinesiska delen av verkstaden. Det är då en Sikofals. Jag har 2 stycken krump på sträckar där. Som sagt, jag är så van vid att jobba med händerna så jag är inte så där riktigt hemma i dessa verktygen. Och jag ska försöka lägga mer tid i det när jag känner mig inspirerad. Det är livet det med Kina-grejer, men som sagt. Ska du köpa en sån här så finns ju de på KNT och alla de här verktygsbyggen från 6-7 tusen kronor. Så den är djup, den är ju... Du kommer in en bit och kan runta sträckan. Som jag sa, 6-7 tusen. Ska du sen köpa en kvalitets, alltså sånt som är svensk tillverkad eller USA, någon sån special fint märke, så går han väl på 30 tusen. Det är frågan om det är motiverat för en hobbynisse som till exempel jag och köpa en sån dyr. Jag tycker inte det själv. Så att den ena där hade jag tänkt faktiskt jag ska skära i sönder och göra något roligt av. Jag har ett dåligt knä så jag tror kanske att jag ska försöka göra den tryckluft, eller vad heter det, med tryckluftskolv så att den, ja, man trycker med fickbelag. Vi får se, det är lite små drömmar man går och har om man går och leker. Bygga om grejer. Sen har jag då en jäkligt fin kantbok som jag har köpt av en polare till mig som... Vi gjorde en deal. Jag köpte den och sen får jag till ett jävla bra pris. Men i sin tur så kommer han hit och bockar precis när man vill. Vilken tid som helst på dygnet, höll jag på sig. Men den här får ni ju se rätt ofta i mina filmer. Den är jag väldigt glad i. Den försöker jag göra mycket. Sen har jag en krympt och sträckt där. En liten. Och så en Kina-grej. Den har jag gjort mycket, mycket grejer. Den ska jag också försöka göra handdriven istället så jag kan sätta den i bordet. Det är ju ingen stor grej, det är bara att plocka av en platt. Men det är att jag visar den där, till exempel om du har en, där finns det en billiga, man kan köpa på, vad heter Jula och alla dessa här, som är gjorda av 2 vinkelhjärn. Använder man sådana så kan man få ett litet problem med att, ska jag se om jag kan förklara så man kan se. Att man spänner ner den där i den hörnan och man spänner ner den hörnan. Men den är inte så lång, så den här är ju lång i jävlen. Men den här tål att spännas ner. Men du spänner ner den hörnan, spänner ner den hörnan. När du bockar plåten så får du ett glapp där så plåten kan krypa ut där när du bockar. Så han kan bli rund när du bockar en plåt. Gör du det små bockningar så blir de ju onda när de inte är så breda liksom i bockningarna. Då kan du använda den. Så kan du krympa tillbaka. Du kan få en rak bockning. Så har du en billig sån så är det ju värt att ha en sån. Den har du mycket, mycket nytta av när du har på med bilar. Även det lilla till hobby. Sen har jag då mitt hemmabygge här som jag har på med lite ibland. Det blir en beast om man säger så. Mitt engelska hjul. Dessa här grejerna har jag 20 år i Ögolund. Det är nog det finaste du kan få fatt i världen när det gäller engelskt hjul och underhjul och så. Det är högsta kvalitet och det är ju en svensk kille som gör dem. Extremt duktig. Han har ju då även tillverkat dessa här till mig. De är så extremt fina och det är ju till vad heter det, Rikthammar som jag har byggt.
Vi får se vad som händer med den. Jag har en sida kvar där jag kan bygga något roligt på. Vi får se. Så den, det går som är billigare engelsk jul som hobby. Det här är mer att jag har liksom man håller på några år så tar man det till ytterligheten. Man vill ha bättre och bättre och finare grejer. Va? Det är det som jag sa, kanske det blir med krupp och streck och sånt att man själv gör ved de kina grejerna. Det går också att göra de jävligt fina, men då får man ju skära sönder dem och göra om dem till som man själv har. Du har ju grundstummen där, om man säger, grunduppbyggnad. Så det har ni också fått sett lite, använt så lite. Nya sax, nu ska jag inte, jag kan inte ge en betyg på den, för jag har precis börjat använda den här. Men den används flitigt faktiskt, den är ju jävligt nöjd med. Alltså den kallas då att han är halslös, och du kan gå in och klippa runt, alltså runt under här. Så du kan ju göra, även klippa rakt, och du kan klippa runt den. Det är lite poängen med det. Så det är nog nöjd. Sen har jag förkärlek till gamla maskiner. En gammal pelarslip. Den används ju mest till borr och slipa volframedeltråden till tidsfets. Den är en extremt fin maskin, den här. Det är en tysk. Den kan du egentligen plocka också, kan du sätta en polerskiva där. Du kan köra två varv. Snabbt som fan och sakta. Den är riktigt fin. Den används också dagligen. Min gamla arbåga. Ja, högsta kvalitet. Det finns ju knappt en bättre pelarborr än arbågas, de här gamla maskinerna. Det ska vara en nyare strand, det är det så fina jag. Sen har jag den gamla svarvar. Den här är omlackerad. Det är inte jag som har gjort det. Men... alltså på stämpeln. Alltså där står det. Det är en Bolinder Munktell. Det är klart. De gjorde även traktorer och tröskor och sånt, tror jag, som de gjorde. Den är inköpt 1938. Är den stämplad? Det är lite småhäftigt. Det är också, enda nackdelen är att den är lite lågvarvig, va? Det är ju nackdelen med när man kör de här gamla maskiner. Att det är inget, man får inte upp det här varvet som nya maskiner. Så har jag min lilla fräs här, den är ju också superhäftig. Alltså, den är tillverkad i Stockholm. Elle Mattsen heter han som gjorde den här maskinen en gång i tiden. Den är nummer 19 i den här tillverkningsnummer på den här. Den är säkert från 50-talet, kanske till och med 40-talet. Det är väl häftigt, alltså maskinen kan hålla så länge. Det var inte slit och släng på den tiden. Vi kan ju börja med denna här. Det var meningen att det här skulle bli en PV-kabel, men det blev inte. Inte vad jag vet nu. Jag ska försöka få fatt i en 47 istället där instrumentpanelen är annorlunda. Det här är ju det här är en gammal instrumentpanel, den här Rosemann. Den är inte den äldsta. Så jag vet inte vad som händer med den. Vi får se. Som sagt, han finns här så det får vara här. Det är 444 1954 år. Det är inte mycket att säga om den. Jag får ursäkta att det blåser lite nu, men... så är det. Har vi ett lik här som jag... Den har jag helt bort till att hämta plåt ifrån. Så när jag gör någonting, som nu till exempel på den andra bilen jag håller på med, så... där ser jag inte om vissa grejer så går jag ut i den och så kan jag skära lös plåtar och så har jag det som mallar. Men den var rätt fräsch, men den åkte i skrot för där jag behövde delar till en annan bil. Så att den är sidan här. Här i dörren där, så bakom där, där var ju min julebäck för krocka, så där tog jag hela den sidan och satte på den. Så det jag ska göra nu det är jag ska plocka av de här nere. De plåtarna där ska jag sitta i den olivgrönen, va? Alltså den modellen, så jag ska göra efter dem, för de finns inte i den olivgrönen som vi kommer till nu. Det är den vi håller på med nu. Det är där jag håller på att göra bottenplattan. De sitter ju här bak. De är så dåliga så där är ingenting kvar att gå efter. Därför ska jag plocka av dem och så ska jag ha dem som alla. Sen läggs de undan till om det blir fler projekt. Det är den jag har åkt ut. Det är den i helgen. För jag ska göra dem, vad heter det, krossrisnåren till pickupen. Så det ska in igen så fort som möjligt. När jag får in i bobcaten igen.
har vi den här som startade all galenskapen. Det här var lika rostig som den olivgrön som vi har på. Den var, här är ingenting som är sparat. Jag har nu svettat allt. Här är skön, så. Och ner, allting är ombyggt och svetsat och gjort och renoverats. Och allting utom dörrarna, för de hade jag tur kunde köpa av en man i Malmö. Så man lånade en källare, de är rent i nyskick dörrarna. Så de har jag inte svetsat på. Det jag visar där ute på den slutbilen, den liten som vi sa. Den biten här var krockad en gång i tiden. Så här var han insvinnad när jag tog ut. Jag gjorde honom när det var 3 centimeter spärken. Och sen popnäktade ihop plåtarna. Så där stuttade jag upp hela vägen. Sen så var han också även här. När jag satt i dörren här fick jag in filmarna här. Så krokig var han när jag fick väcka spärken. Så här fick jag skölla upp hela vägen och skjuta dem med dubbelkraft och svetsa om. Så det här är min lilla stolthet på något vis. Om man ska säga så, jag är väldigt stolt över detta arbetet. Nu är det så att det som är kvar på den är ju mekaniskt. Va? Och jag är så jävla dålig på det. Alltså man kan lära sig allt. Va? Men jag är ju rätt så... Eller duktig vet jag inte. Men jag kan lite om plåt och lack. Det kan jag ju säga. Va? Och det här är ju brist på intresse att jag inte skruvar. Så att... Men så tar jag så har jag en polare som ska hjälpa mig nu med sista och få ihop en motor och lite så att vi kan få ihop en bil, för han är färdig. Och den är faktiskt ganska vacker. Passformen är väldigt bra i, man kan säga, jag ska ändra kameran lite grann. Man kan se där och skärmar och allting är byggt. Det är ingenting som är, allting är handbyggt. Eller handbyggt är det inte. Jag har ju köpt reservdelar till den med plåtar. För det, jag hade inte kunskapen då, tyckte jag när jag vad heter det? Borde väl. Men jag har ju fått ihop plåtarna i alla fall så att de inte sitter och rejält. Så allting är byggt under lör och rubbet. Så man brukar säga det är min pride and joy denna bilen. Alltså det är, den är starta all galenskapen med plåtverktyg och ja, hej och hej. Ja, och så till sist så har vi då den som står inne i lackboxen nu, min lilla pickup. Som sagt, målet är ju här nu det är att bygga karosserisnurrorna på ett speciellt vis så att jag kan snurra bilen när jag håller på och ska underredsbehandla den och jag ska slipa den och lite så. Så att här blir mycket film om den nu också va. Jag kommer till att dela upp det, så jag svetsar lite så håller jag på lite med det. Det får inte bli tråkigt, därför har jag lite olika projekt som jag håller på med. Gärna ett svettprojekt och ett lackprojekt. Nu kommer säsongen igång med lackeringen. Va? Den här är också lite udda, den här är också byggt av... Jag har haft fler skrotbilar som har stått här, va? Men jag försöker skrota undan lite så att jag inte har så mycket. Nu har jag bara den svarta PV som jag visade här. Den här har jag byggt av 3 skrotade duetter där är, som jag har sparat delar av som jag tyckte var lite häftiga. Va? Så att grunden till den här PV, förlåt mig, den här pickupen är en 210. Då har du ju det stora batteriet på en del. Men du har då en 210 och en hel framruta. Jag har då tagit en 445 och jag har tagit delar framruta. Då får jag även en gammal snöpanel som jag tycker är lite häftig av. Så sitsat ihop det så att det har blivit då, en 445 istället för en 210. Och sen är taket är ju handbyggt med gammal plåt från 1957. Här kommer en fjäder och sen är det en handbygg där. Annars har jag försökt bygga så mycket bakänden i handbygg. Jag har försökt bygga så mycket av gammal plåt som möjligt. Där tar jag ny plåt för det är så stor plåt jag fick använda. Så jag kan också avslöja här att den här ska då bli pärlgrå i meningen. Och så ska jag ha svarta framskärmar och svart front. Det kan ju bli snyggt, det är lite gammaldags. Det här ska inte bli epa-likt eller hotroll eller någonting sånt där. Utan det ska likna
En gammal arbetarbil från 50-talet. Det är det jag brinner för. Det är född i fel säker. Så att... Men där kommer mycket filmer, mycket målning. Nu är det fått bygga om karosserismålen, de himmagjorda som jag gjorde för en tid sedan. De ska byggas om så det passar till det ena nu. Inte snorna utan stativen, som man fäster åt bilen i. Så vi kan jobba lite bättre och tycka det är skoj. Ja, och det här med att bygga en cab, jag har liksom gått lite och ändrat mig nu. Förr var det meningen att jag skulle bygga på den svarta jag visar här ute, men där finns en, eller fanns en cabriolet som heter Nordberg, va? Eller de kallade den Nordberg, för det heter firman som byggde den, va? Och den gjorde bara ett exemplar på en PV, men den smällde någonstans i Belgien, blev hemtagen till Sverige, sen så lagade han det körledman och sen så sa, påstår man att den försvann i en skrift någonstans uppe i Stockholm. Sen har de aldrig sett den här Nordbergaren, va? Så att det vill jag bygga. Så jag ska visa, här kommer ett foto. Ett gammalt foto på hur den ser ut. Ja, som ni ser så är det ju liksom en lite komplicerad bil med de här utsmyckningarna de har gjort på från dörrarna och bak till bakskärmarna och ut på framskärmarna. Och, ja, den är helt special. Den är två sitser med stort utrymme där bak. Det har inget baksäte igen och så. Och, det hade varit skoj för en plåtnisse som mig. Va? Men då behöver jag en 47-års instrumentpanel. För annars försvinner tjusningen, va? Alltså, och bygga om man inte har den instrumentpanelen. För det fördärvar liksom bilen i sig själv. Va? Så att, men kommer de 47 som är skrotade och dålig och jag får fatt i instrumentpanelen och själva rutan. Sen kan jag göra vad jag vill. Då kan jag bygga vad jag vill, bara jag har det. Va? Så att, det får vi säga. Kanske sätter i min verkstad och mina maskiner och lite så som jag har tillgång till, som jag har köpt genom åren. Det är också en sjuka. Man vill gärna ha och ha och ha om maskiner. Därför bygger jag hellre plåtbitarna än att jag köper dem. För då kan jag köpa med andra roliga verktyg till min verkstad. Det är lite det handlar om. Jag såg också här på filmen att det blåste ganska mycket där ute. Det blir jag med ursäkt för. Det kan jag inte göra mycket åt den gången i varje fall. Så blir vi 5000 så kommer det en ny uppföljning på vad som har kommit till i maskiner och hur mina bilar ser ut utvecklingsmässigt och lite så och lite annat. Tack igen en gång och ha det jättebra där ute. Det kommer många filmer till för jag hoppas. Hej då!